Kitty, jag har inte tid för det här. Mr. Feltzig? Mr. Feltzig, en pettifor? Nej, tack, inte nu. En smördegspuff? Jag är inte hungrig, killar. Mm. Då kanske vi skulle kunna få bjuda på någonting annat att smaka på. Ja, något som inte är mat. Vad snackar ni om? Er förvirring är förståelig. Vi måste stå framför er som två oskyldiga bagare. Men vi är också... Och huvudsakligen... anställda av en alldeles särskild individ. Vad, en alldeles särskild individ? En alldeles särskild individ som bara råkar vara den enskilt största... finansiären av dina shower. Han har skickat hit oss. Som bagare. Som bagare och inget annat. Fast egentligen något helt annat. Jag tror han fattar. Han har skickat hit oss. Som bagare. Nej. För att starkt uttrycka sin oro över Miss van de Graafs planerade vigsel. Specifikt. Att om hon gifter sig och lämnar din show. Så har du inte längre någon show. Ursäkta mig, bagarna, men känner inte vi varandra, eller? Nej, det gör vi inte. Har ni någonsin varit i Toledo? Har du någonsin varit i koma? I koma? Mm. Nej, tyvärr, jag har aldrig varit i Japan. Kitty! Killar, ni kan hälsa er boss att det här bröllopet aldrig kommer att ske. Ni har mitt ord. Ja, vi tar gärna ditt ord på det. Men att inte hålla sitt ord skulle vara ett utmärkt recept för katastrof. Pajar du det här så blir det pannkaka av alltihopa. Kringla det inte, du är redan insyltad. Vi kan ta knäcken på dig och din pudding så ni kolar vippen. Så semla dig om jag sorbet. Annars finns en risk att ni får ett biskott i pannakotta. Kan man få slippa den här bagarsketchen? Rine. Vad var det? Det var en massa rin. Rine. Oh, vad var det? Det var samma rin. What? Vad gör du? En bananasplit. Oba! Oh, vad gör du? En spagatti bolognese. Bolognese, det är en varm rätt, din krokant. Sofie! Va? Alltså, ja.